Åh, grattis på födelsedagen, kung Robin. Och jag menar, kung grosserihandlaren såklart. Nu ska vi fira med sång och sen blir det en hel dag i tronrummet. Bara du och jag. Men Gustav, du lovade mig Hanman. Åh, ja just det. Det är ju så att Hanman är på visit hos Fabian idag. Så tyvärr. Ja må han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i underdelen. Jag vill ska leva, jag vill ska leva.